Om vi börjar och tänka, vad är personlighet? Det här är den, jag skulle säga, ordentliga definitionen av personlighet. Alltså den uppsättning av psykologiska egenskaper och mekanismer som inom individen, ja, ni kan läsa själva. Det är en väldigt invecklad och väldigt liksom allomfattande, skulle jag säga, definition. Men om vi tittar på en kortare som jag tycker är mycket smidigare och fångar, jag skulle säga det som jag ser som är viktigt inom personlighetsforskningen. Det är alltså över tid och situationer stabila psykologiska egenskaper hos en individ. Det betyder egentligen att jag kan vara, så att säga, säg morgontrött, och det är jag över olika tider, olika situationer, olika perioder av mitt liv. Jag kan vara morgonpigg någon dag här och där. Det betyder inte att jag har ändrat personlighet. Det finns alltså en liten variation. Det tål en liten variation i det här. Det finns exempel på folk som har bott, säg, utomlands. När jag bodde till exempel själv, jag bodde i Singapore ett tag. När jag kom hem, då blev jag lite morgonmänniska, fastän jag är inte det. Och det var för att tidsskillnaden i början. Och det tog ett par månader innan jag gick tillbaka till min, liksom, så att säga, riktiga personlighet, där jag var både sur och otrevlig och så vidare på morgonen. Till skillnad från perioden i början där jag var pigg, gick upp tidigt och jobbade och mejlade klockan 6 till folk och så vidare. Så det är personlighet tål liksom förändringar. Som sagt, över tid och situationer stabila egenskaper. Personlighet är inte färger. Det har varit mycket i media och i diskussioner i tidningar överallt och bland folk där man diskuterar att är du röd eller gul eller blå. Jag kan säga så här, det finns inget stöd i den vetenskapliga personlighetsforskningen om de här färgerna. Det finns, jag skulle säga, noll stöd. Kanske om vi liksom övertolkar så finns det en enstaka artikel, medan det finns tusentals som visar att det finns ingen stöd för de här, att det finns fyra sorters personlighet. Jag ska se vad jag har för bild. En till sak som är intressant är att personlighet gör att vi söker oss till vissa situationer. Till exempel, jag är här. Jag är inte här av ren slump. Det tror jag inte på. Och om jag frågar, är någon av er här av slump? Jag tror inte det faktiskt. Det kanske finns någon liten slumpfaktor där någonstans, men det finns också en systematik någonstans. Mer systematik i att ni söker er till miljöer. Vi söker oss till miljöer som passar oss. Och hamnar vi någonstans av slump och vi ser att det inte passar oss, då kan vi faktiskt avvika. Vi kan lämna platsen eller sällskapet eller miljön och så vidare. Och därav vill jag också koppla till den här tanken om och titeln på en bok som jag säger att det liksom är omgiven av idioter, så att säga. Och då menar jag, om man anser att man är omgiven av idioter, då får man gå hem och titta på sig själv och säga, vad är jag för figur? För att man är ofta omgiven av egentligen liksinnade och ganska lika personer. För det mesta är det så. Det finns, ja, självklart finns det variation i olika sammanhang. Men vi söker oss till miljöer där vi faktiskt hittar liksinnade och lika personer som är mer lika oss. Och miljöer som vi tycker, det här passar jag bra, så att säga. Vi lämnar de här frågorna och så frågar vi om, när det gäller personlighet, så vi säger så här, stabila egenskaper. Då kan man fråga, hur många egenskaper finns det? Det finns massor med olika modeller och personlighetspsykologer har bråkat fram och tillbaka. En säger 5, en annan säger 3 och det finns massor med olika modeller. Jag tycker att jag tål väldigt mycket variation i den som personlighetsforskare. Så tycker jag att det är okej att det kommer olika modeller. I slutändan är, vad kan en modell säga om verkligheten som är viktig? Så jag har inga på något sätt, en del har det som liksom modellen en helig sak, så att säga, den får inte, man får inte säga emot den och så vidare. Jag har inget emot att alla modeller idag försvinner och så kommer ett par nya som beskriver verkligheten bättre. Så vi ska egentligen sträva dit då.
Men det finns en modell som har fått mer stöd än någon annan under åren. Och stöd i olika bemärkelsen skulle jag säga. Dels den kan beskriva verkligheten på ett bra sätt. Den förklarar ganska många olika saker. Och sen finns det stöd för den. Den har varit runt omkring nu i 60-70 år. Så finns det stöd också för till exempel vi vet hur tvillingar är lika eller olika. Det finns genetikstudier kring den modellen som gör att vi kan kanske lita på den lite mer än någon annan modell. Och det är så kallade Big Five-modellen. Ni kanske känner till det. Det går att göra det på nätet. Det finns massor med ställen där man kan läsa om den och göra, och testa sig själv på ett Big Five-modell. Och Big Five-modellen säger att det finns fem personlighetsegenskaper. Känslomässig instabilitet, extroversion, öppenhet, vänlighet och målmedvetenhet. Mm. Kan du förklara för mig vad extroversion är? Ututriktning. Det är att vara ututriktad. Hur extrovert man är. Ja. Och känslomässig stabilitet egentligen är ett annat namn för neuroticism, att man är neurotisk. Det är egentligen det ska vara motsatsen till neurotisk. Och mycket förklaringen här är att det ska låta bra i säljsammanhang så att säga. Man vill inte sälja en modell där den säger neurotisk, så att då har man vänt på den och så säljer man den med, som känslomässig stabilitet eller i vissa sammanhang instabilitet som är då neurotisk. Hur som helst, som sagt, det finns olika modeller och olika antal faktorer. Det som vi har hittills inom psykologin har man gjort, det är att man har mätt de här faktorerna och personlighet genom självrapportering, där man fyller i, besvarar ett test, eller observationer där man ber lärare, kollega, chef, eller granne, eller kamrat att bedöma någon person. Så det finns, de här typerna av mätningar är mycket vanliga. Och vad säger de här mätningarna oss om vi tänker, vad betyder alla mätningar vi gör idag? Ja, personlighet säger om ganska mycket av det vi gör. Det säger oss om våra relationer, alltså om hur det går i relationer i familjen. Och det säger oss om yrkesval, det säger oss om åldrande. Rätt personlighet kan göra att vi är liksom pigga även om vi är väldigt gamla så att säga. Och att vi tar ålderdomen på ett annat sätt. Och det är olika personlighetsegenskaper som påverkar det. Personlighet kan påverka vår hälsa och hur vi ser på hälsa. Det finns till och med forskare som menar att ja, får man hjärtinfarkt, har man rätt personlighet så klarar man sig direkt efter. Alltså det är inga problem. Man tycker till och med att det är trevligt att ligga på sjukhuset ett par dagar. Så det är så pass, det påverkar så pass så mycket. Och sen personligheten, den bilden syns inte, men det är egentligen bilder på Londons, alltså olika distrikter i London. Personlighet påverkar var vi vill bo och var vi vill flytta till egentligen. För att vi tycker att den här miljön passar vår personlighet bättre. Till exempel, jag kan inte tänka mig att bo annat än mitt i stan. Och det är säkert min personlighet. Jag, till exempel när jag har varit och tittat på hus eller lägenheter utanför stan. Jag har fått ångest när jag har gått dit och jag har fått ångest när jag har kommit tillbaka. Och jag har varit emot hela tiden och min fru har inte känt igen mig så att säga. Förstår ni? Det kommer inte från hur som helst utan det kommer från hur vi är som personer. En annan påverkan som vi vet till exempel om ni tänker er. De flesta människor i Syrien vill fly därifrån för kriget. Men det finns faktiskt många tusen som vill söka sig dit för att det är en farlig situation. De tycker att en del tycker att det är spännande, andra tycker att de vill gå och skjuta lite och känna hur det känns och så vidare. Så det är också personlighet som gör det här. Det är inte för att vi bor i stan eller utanför stan eller vi har jobb eller inte jobb. Det finns många variationer där, men personligheten vet vi att det påverkar hur man, om man söker sig till exempel till farliga situationer. Personlighet påverkar också om och hur vi lämnar spår i digitala medier. Om vi använder sådana medier,
så finns det hur vi skriver saker, vad vi skriver och vad vi skriver och vilka bilder till exempel vi lägger upp eller inte lägger upp. Det har en stor påverkan. Det finns två typer av, egentligen om man tänker så här, på det sättet så har vi haft möjlighet, utifrån digitala medier har vi haft möjlighet att titta på två typer av mätningar, av sätt att mäta eller undersöka en persons personlighet. Det är antingen att titta på allt som en person har gjort, till och med sidor man har besökt eller bilder man har lagt upp eller så. Men att också titta på enbart text de har skrivit. Och då tänker jag text man skriver i sociala medier och i andra sammanhang, men också text om man skriver mejl. Till exempel, vad skriver ni i era mejl till någon annan eller i era sms? Skriver ni hej eller inte? Hälsar ni vänligt på slutet eller inte? Och så vidare. Det här säger om oss ganska mycket saker. Det jag har gjort, det jag har tittat på tillsammans med mina kollegor, vi har tittat på enbart text. Så vi har inte tittat på bilder. Det finns studier där man har tittat på bilder, filmmaterial, vilka sidor man besöker. Vi har tittat på enbart text. Och det är en lång historia bakom varför, så jag behöver inte gå in i detalj på det. Men då har vi gjort så här att vi har tagit tusentals texter från tusentals människor. Och sagt, det här är hur de här personerna är. Och det vi har gjort då också är att vi har dels tagit deras texter, för ett stort antal har vi tagit deras självskattade personlighet. Det är alltså hur de har skattat sig själva i vanliga personlighetstest, klassiska personlighetstest. Så vi har deras texter som är från online och från nätet, och sen har vi deras självskattningsformulär. Och det vi gör, vi tränar upp en modell, en AI-modell, en artificiell, alltså en algoritm egentligen, vi tar fram en algoritm genom 80% av de här texterna vi har, eller materialet vi har. Sen skapar vi algoritmen, sen testar vi det här på 20% av data och ser, kan vi säga från deras texter hur deras, så att säga, självskattade personlighet är? Eller tvärtom, kan vi säga genom självskattade personlighet hur deras texter är? Så på det sättet så kommer vi fram till, efter ett antal gånger så kommer vi fram till en bättre algoritm. Och det är det vi har gjort. Vi har kommit fram till en algoritm som säger oss ganska mycket om hur folk beter sig på nätet. Eller vad är det för personer bakom en text? Och då kan man säga så här, vad finns det för samband? Om det här är självskattad personlighet och det där är datorbaserad, algoritmbaserad. Det finns ett samband mellan dem. Det finns modeller som säger olika, det finns modeller som säger att de överlappar bara lite. Och en del modeller säger att de överlappar ganska mycket. Och egentligen har det ingen betydelse om de överlappar eller inte. Utan det som betyder för oss egentligen vad modellerna kan göra. Och då är det så här. Då kan vi säga med självskattad personlighet och med databaserad personlighet. Kan vi predicera beteende? Kan vi säga om en person gör en sak eller köper någonting eller röstar på ett parti eller gör någonting? Vi har inte jobbat med politiska åsikter eller så, bara jag tar det som bara exempel. Och då har vi, i det här sammanhanget har vi fokuserat på datorbaserad personlighet. Egentligen har vi gjort det för att vi menar så här, behovet av att vi kommer inte att behöva, i framtiden kommer vi inte att behöva fråga folk om att de ska besvara test. Utan vi behöver bara få tillgång till deras texter. Och därav säga, men du är en sån person, du är extrovert, du är introvert och så vidare. Så kan vi uttala oss om deras personlighet. Så då fokuserade vi på alltså texterna. Eller digital aktivitet, så att säga. Det här är en bild, jag tror att de flesta av er, det klickar någonting, det säger någonting. Det här är alltså terrordådet från Stockholm. Och det här är exempel på alltså våldsverkare som ensamagerande som har skrivit texter innan de har begått ett dåd eller gjort någonting. Och det är det egentligen jag och mina kollegor har fokuserat på. Kan vi med hjälp av våran algoritm säga någonting om en persons
intentioner så att säga när det gäller våld. Det här är också där ytterligare ett antal våldsverkare som har lämnat både skrivit större texter i digitala spår, men vi har också en hel del av dem har vi tillgång till deras texter på annat sätt, så alltså genom polisen eller andra verksamheter så, eller andra institutioner. Det är bara exempel som sagt på sådana personer. Och tanken är, kan vi använda personligheten för att predicera hur de är eller se vem är vem och vem är våldsam, och kan vi använda det för att stoppa dem? Det har varit tanken. Och då har vi gjort så här. Vi har sagt målet att identifiera farliga personer. Och i det här fallet, alla de här namnen här, det är namn på platser på internet där man kan sitta och skriva ganska mycket texter, bloggar, bloggställen och så vidare, där man kan chatta med varandra och så. Den sista är ensam agerande personer som har, till exempel Breivik lämnade manifest. Han lämnade också ifrån sig ganska många texter på nätet som vi vet att under ett visst namn hade han hade skrivit. Det vi har gjort, vi har använt olika personlighetsmodeller, algoritmer som vi har utvecklat. Och då har vi sagt, med hjälp av dem ska vi säga vem är farlig på nätet. Och då har vi sett, det här Watch, det är ett ställe där man skriver om allt möjligt, om mat, de som är intresserade av mat, en del är intresserade av att bygga om sina hus, det är alla möjliga texter. Och där, enligt våra algoritmer, så säger vi så här, 2% av dem kan vara farliga, 98% av dem är inte farliga alls. Och sen om vi går till Google-blogg, det är en vanlig bloggformat, men den samlar lite olika personer. Det finns lite mer blandade personer där. En del kan vara intresserade av vapen, det vet vi att en del skriver om sånt. Och då, där ser vi att det är 10% av dem som kan vara farliga och 90% av dem är ofarliga. Men när vi kommer till ensamagerande som vi känner till, som vi vet att de har gjort någonting, då vår algoritm säger att det är 0 som är ofarliga och 100% kan vara farliga. Det betyder att vi prickar ganska bra, och i det här fallet är det 44 stycken ensamagerande som vi klassificerar rätt, som säger att det här är en farlig person. Sen på de här andra ställena, egentligen vi klassificerar en hel del som farliga, men vi vet faktiskt inte så mycket om de här farliga personerna. De kan vara farliga, de kan vara inte farliga, men den första kategorin, det vet vi, där är vi ganska säkra på att det är personer som har begått dåd och som har gjort någonting, som har dödat en hel del människor, så att säga. Och sen finns det, jag vet, ni kanske har läst om det här incel-fenomenet till exempel. Nu, senast igår stod det här, var en artikel i DN om incel. Bland incel hittar vi också 50% av dem kan vara farliga eller skriver och gör på ett sätt som vi kan misstänka att det finns våldsintentioner i alla fall hos dem. Det här betyder egentligen att vi kan använda texter från sociala medier och från, ibland också från manifest eller andra typer av texter för att säga någonting om en person. Och den typen av personlighetsanalyser kan vara faktiskt nyttiga för polismyndigheter, för rättsmyndigheter rent generellt, som kan användas till exempel i utredningar. Får man ställa frågor? Absolut, absolut. Ja, bilden så. Det här är ju ganska uppenbara sidor, ganska mycket av det. Ja. Men är det, om man agerar på dem eller om man är inne och använder dem? Det kan vi inte säga tyvärr, men vi kan säga om en person har, vi har andra sätt att säga om, vi kan också utöver det här så kan vi leta efter specifika indikationer om man vill agera. Till exempel om man nämner vapen, kemikalier och så vidare, och det är separat ifrån det här, så det går att se om det finns konkreta beteendekomponenter. Men det här är bara en generell
Det här kallar vi för general risk score, generell riskskala, värde. Och då menar vi att får man ett högt värde här så ska man gå in och titta, som säg polis eller en myndighetsperson, ska man gå in och titta ifall det finns något konkret som kopplar som personen tänker göra. Om inte så är det bara en person som har en sån profil så att säga. Jag har två frågor. Dels hur mycket text behöver du för att överhuvudtaget algoritmen ska funka och hur långa texter? Jag tänker på Twitter till exempel, det är ofta bara 140 tecken. Nej. Vi kan den gräns som vi har hittat är ungefär på 300 ord. Det är liksom lite en halv sida text. Det räcker. Men vi vill helst ha mycket mer. Du säger att det är 40 tweets på 50. Ja, man kan lägga ihop dem. Det viktigaste är att det är en person som har skrivit dem. Det är alltså den personen som. Vi har fall där vi har sms-kommunikation, det går. Men då tar vi inte svaren på sms utan bara det som personen själv har skrivit. I till exempel Breivik, Breivik är en av dem som här på sista ensamagerande. Där har vi ganska mycket text. Det vi har gjort där är att vi har slumpmässigt valt vissa sidor. Vi har inte tagit all text, det behövs inte. Det tar lite, alltså det tar istället för en sekund så tar det en minut. Så vi har liksom tagit bort texter bara för att kondensera. Så vi har liksom en övre gräns och en undre gräns. Och den undre gränsen är på 300. Jag minns inte exakt, men jag tror att vi har på ett par tusen ord på övre gräns. Och det fungerar ganska bra. Var det svaret på? Ja, det är bra. Vi kan använda samma typ av, alltså samma typ av information. Det här är så kallade nätverksmodeller över personer. Dels kan vi se, vi kan se till exempel forum, hur de hänger ihop så att säga. Om en forum är extrem eller inte. Så vi kan, här slipper vi egentligen titta på individer utan vi tittar på hela forum. Så om vi gör en sån karta på alla forum som är till större forum. Då kan jag se om mitt barn är här och leker eller skriver, då kanske jag behöver oroa mig. Men om min son sitter och bloggar där, det går alldeles utmärkt. Så det går att skapa egentligen någon form av, säg, farlighetskarta på olika domäner genom att använda samma information, samma algoritmer som vi använde tidigare, som jag visade tidigare, för att skapa en bild av hur nätet, hur farligt en miljö eller forum här för att liksom kanske sätta in åtgärder, kanske berätta för de som äger forumet att ni samlar lite farliga personer hos er och så vidare så att man kan moderera mer och ha lite mer städat forum så att säga. Så det går att använda det här i olika sammanhang. Som sagt, tanken är att det vi skriver innehåller information om vilka vi är i termer av personlighet. Och den informationen går att utnyttja och går att använda i olika sammanhang. Och det här är ett sammanhang. Ett annat sammanhang som vi håller på att titta på nu, eller vi tittar inte på faktiskt, vi är ganska klara. Vi har precis publicerat en artikel där vi tittar på självmordsbenägenhet, där vi kan också identifiera med samma typer av modeller. Vi har lite tillägg, lite andra faktorer som är inblandade. Men där kan vi se om en person har självmordstankar eller självmordsbenägenhet. Och där har vi också gjort ganska bra. I den här modellen, vi gör lika bra som de här modellerna. Till exempel, vi tittade på 200 stycken självmordsbrev där vi vet att personerna har begått självmord. Vi har fått alltså tillgång till forskningsmaterial. Och vi klassade 96% av dem rätt. Så vi kunde säga att vi prickade 96% av dem rätt att de är självmordsbrev och inte vanlig text. Så det går att komma, och där kan man behöva, det kan man behöva i samband med där till exempel ungdomar skriver på nätet och egentligen där det finns liksom lite rop och hjälp och så vidare. Det går att använda samma modeller för. Finns det något sätt att, så att säga, genomskåda huruvida det som skrivs är verkligen en spegling av en personlighet eller inte? Om det kan, jag tänker på en bloggare som har en persona på internet, men som kanske inte alls överensstämmer med personen bakom.
det finns, vi pratade om det, att man kan ha olika identiteter. Jag köper att vi kan vara väldigt olika, men det finns alltid, jag skulle säga alltid, en gemensam nämnare, och det är egentligen den vi vill fånga med våra algoritmer och inte de här variationerna i olika. Till exempel, vi har väldigt svårt att sortera ensamagerandena i ideologiska med personliga motiv. Det är för att vi tittar på liksom högre strukturer. Så det, jag tror att man lämnar ifrån sig liknande spår om vi tittar på liksom en modell högst upp, så att säga. Så ja, det är samma person i alla fall. Så det finns sådana. Det finns den typen av analyser där vi kan se om en person är samma. Och det finns både psykologiska spår men också tekniskt-lingvistiska spår. Till exempel vilka typer av ord man använder. Någon av oss använder mer adjektiv och liksom använder kortare ord, längre ord och så vidare. Och ha samma fel, till exempel om jag gör samma fel i mina texter, så det är också en, det kanske inte personlighet, men det finns ett tekniskt spår i likhet eller olikhet. En författare som skriver fiktion till exempel, om man gör analyser på en roman till exempel, som författare har skrivit, avslöjar det någonting? Det tycker jag att det gör faktiskt också. För att, som sagt, författaren använder inte någon annans stil, så att säga. Om du tänker meningslängd, meningsuppbyggnad, det går att hitta likheter som är inte bara personliga, ren personlighet, utan det kan vara andra tekniska, så att säga, lingvistisk-tekniska spår. Alltså, om det här hamnar i fel händer så kan ju det missbrukas. Det kan ju med alla system. Men jag tänker, FBI har ju visat intresse för den här, din forskning. Och, så när blir den klar och hur har FBI blivit intresserad? För jag är inte säker på att de är alltid rätt instans att ha tillgång till det här. Alltså, nu visar jag ungefär vad jag står. Men, Nej, men det är flera polismyndigheter som är intresserade. Vi har fått kontakt alltså från Tyskland, vi har fått från Australien. Det är ju forskning fortfarande. Så vi har liksom inte, och vi har gjort ett verktyg som är, jag skulle säga, kommersialiseringsbar. Alltså det går. Mm. Men det är ju inte. Nu låter det som att jag ska liksom, det låter stort att vi tänker inte lämna det i händerna på vem som helst. Vår tanke är att för att när vi gör det här, då söker vi etikprövning för att göra olika studier. Och då tänker vi liksom hålla det måttet även när vi lämnar verktyget till någon där de ska kanske behöva själva ta alltså tillåtelse från åklagare eller andra rättsmyndigheter eller så. Så jag tror inte att det här kommer att hamna, det kommer inte att ligga på nätet där vem som helst kan använda det. Och vår tanke är att samarbete med polismyndigheter kan vi göra det här bättre. Sen om FBI är rätt hand eller fel hand, jag vet faktiskt inte. Vi har liksom inte tagit. Det enda vi har varit intresserade också, om vi tänker på FBI för att vara liksom ärlig, det är att vi vill också komma åt material. För en algoritm är bra, du kan bygga en bra algoritm, men om inte den fortsätter att lära sig så är den inte bra. Mm. Så det vi försöker göra är att vi försöker samla på oss mer texter och mer material så att vår algoritm kan liksom lära sig och fortsätta och bli bättre och bättre. Och det kan den inte bli om den inte får skarp material, och det kan vi få tillgång till från när vi har samarbete med polismyndigheter. Men det är ju inte så att vi har lämnat över någonting till någon, det har vi inte gjort och det kommer vi inte att göra, men vi kommer att ha ett samarbete, det tror jag att vi gör. Sen vet vi till exempel, det finns många polismyndigheter, några som vi har varit i kontakt med. De är egentligen intresserade, de har till exempel, de övervakar ett stort antal personer
och då vill de reducera den övervakningslistan för att det är kostsamt. Mm. Och det tycker vi att det kan vi bidra till det, varför inte? Det är också bättre rättssäkerhet i så fall, så att en del slipper vara övervakade. Så det, jag tycker att det är okej. Men det är klart, det finns mycket etiska och känsliga frågor här. Det är därför jag sa i början, skjut inte brevbäraren. Vi vet inte, vi har liksom inte svar på alla frågor ärligt, men vi försöker göra liksom, vi har varit kontaktade av andra länder, men där vi har sagt okej, men vi visar upp, men det här är forskningsprototyp som vi inte kan lämna ifrån oss, lite så. Jag funderar på hur så mer och mer så använder man ju andra, alltså ju mer man förstår att digitala spår finns synliga, så aktar man ju sig för att om man är i felaktigt syfte. Jag ställer mig inte på torget och säger, hur är det någon som kan berätta hur man gör en bomb? För det vet jag att då kommer jag bli häktad, eller då kommer någon, då kommer frågan på mig. Däremot på nätet så har jag trott kanske att jag kan skriva hur jag gör en bomb. Sen när jag bara inser att ja, men jag kan inte ens göra det där, utan jag måste ta det andra vägar. Alltså, det måste ju ändå vara så att ju mer de som är kriminella åt det här hållet, de måste ju också bli till slut ha den kunskapen att de aktar sig för att vara på fel sida. Det finns jättebra, det är bra att du frågar. Det finns olika sätt att fånga det där. Och till exempel, om du tänker dig, vi använder metoder där vi kan få reda på om folk pratar, om folk på ett ställe, till exempel på nätet, pratar om någonting som vi gissar är inte det som de pratar om. Till exempel om du tänker på vissa delar av Flashback, det är mycket diskussioner om en svetsare. Och det är Stefan Löfven som du pratar om. Och på andra ställen kan de prata om någonting annat, och det här kan vi hitta. Egentligen det räcker med att vi hittar ett ställe där det står, där vi hittar kopplingen, så har vi avslöjat hela. Så det går att göra analyser där vi hittar temat som står, liksom, där det finns någonting bakom. Jag ska inte vara alldeles säker, men det finns bra metoder. Vi använder de metoderna redan nu. Till exempel om du skriver svart på Flashback får du helt andra saker än om du skriver svart på Familjeliv. Som är liksom ett lite bredare forum där folk skriver om sina barn, om de ska ta Alvedon eller inte, eller om man vill måla köket i mörkare eller ljusare nyanser och så vidare. Så du får olika svar, och de svaren leder oss till det som är ofta det som är bakom. Så det går att göra. Jag skulle säga, för att vara försiktig, någorlunda nära kan man komma. Det kan man göra. Är det några fler frågor? Annars så sätter vi sträckningslistan. Jag tror du kunde få hålla på i en halv dag. Ja, men vad roligt. Det här verkar mycket. Men Nasser kommer tillbaka säkert. Ja, gärna. Och det här med förutfattade meningar som du inte pratar om, tycker nej, du? Nej, precis. jag kan prata om det nästa gång. Ja. Det du har gjort idag, det är att bidra till att 25 stycken poliovaccin delas ut. Ja, men vad härligt. 25. Boken. Och boken. Först sen, boken och sen. Ja. Sen har vi Kurt Persson, den hemlighetsfullman, som inte riktigt har fått fram på vem han var. Men han var medlem i klubben, och vi bad en journalist skriva en bok om honom. Vad spännande. På grund av att han lämnade alla sin förmögenhet till klubben. Ja, vad härligt. Ja, men det är inte så liten. Nej. Så att vi delar ut stipendier för den i brottsförebyggande och nu ska se, journalist och kulturellt arbete och sen använder han. Men han är troligt att vi tror att han tjänar de här pengarna på att skriva böcker. Ja, men vad var det? Den pseudonymen var Bo Valmersson som köpte. Okej, jaha. Vad intressant. Men det har vi inte belägg för helt och hållet. Men
men det får bli en twist i det här. Jag kanske kan sätta det här in i digitala spår. Sen har vi, sen delar vi ut, vi samlar ihop pengar till ett projekt i, som börjar med att sjukvård eller tandvård i vilket land är det? Kenya. Betongprojektet. Då har vi lotteri. Man har fått en servin för den som har köpt den klart. Så att du får dra. Aha, okej. Så får vi se vad som hittar in. Så dra en liten lott. Och så får vi se vad det står. Det är en björn som håller tändstickor. Du igen? Ja, det var mycket länge sedan. Var det länge sedan? Två veckor sedan eller så? Nej, nej. Då är det jag som har fel. Okej. Okay. Det är okej okay att du vinner. Jag sa att han hade ju... Tusen tack!